Jag hoppas att vi får någonting bra, okej? Okay? Alla hjärtans dag i förskott ska jag säga er. Det är alla hjärtans dag på Royal High. Och ni har varit så himla duktiga och skrivit det ner i kommentarsfältet. Jag är exalterad, jag har inte spelat Royal High än. Utan nu gör vi det, jag har inte sett nya uppdateringen alls. Oh my god, det här ska bli så kul! Vad annorlunda det här ser ut. Oh my god, nej. Oh my god. Nu måste vi verkligen kolla runt här. Åh, titta vad fint! Jag älskar de här rosorna! Åh nej, jag dör. Vad är det här? Är det den här? Okej, det här är den här... Okej, vi tar och slänger i lite pengar, okej? Okay? Så får vi se om vi får någonting. Okej, jag slängde in 50. Det verkar inte som jag fick någonting den här gången. Alltså, annorlunda det här ser ut. Alltså, Akun House? Vadå? Coming soon, okej. Okay. Coming soon. Open! Nej! Happy shopping! Oh my god, vad är det här? Vi ska se. Designer butik. Visit Royal Favorite Designer Store. On your visit is complete. Okej. Okej, så jag kan gå in och besöka olika typer av klädaffärer. Ska vi testa att göra det då? Flatline. Happy Valentine's Day style. Ska vi testa och besöka den här? Det fanns ju skitmånga. Ingen aning om vad det här menas. Alltså, det känns så nytt det här. Får vi se. Om vi går in här. Oj, jäklar. Här var det musik. Så. Okej. Jag har varit normal här. Det har varit skittråkigt. vi springer in och kollar i shoppen. Jag önskar jag kunde springa snabbt. Jag kunde inte göra det. Får vi se vad det är för någonting. Här är Valentine's clothes. Oh my god. Hur lägger jag till den i shoppingbaggen? Okej, där trycker jag buy. Jag vill try. Åh, nej. Den var så fin. Den här var jättefin. Vi ska se om det finns något mer av Valentine's. Den där var snygg. Alltså jag tyckte jättemycket om den där. Första. Okej. Okay. Jag skulle gärna vilja köpa den. Men hur går det till sen då? Vi testar. Buy. Okej, det kostar 5 stycken. Okej. Okay. Man kan köpa till det till sin gubbe. Jag vill fastän ha de här. Jag tyckte de var jättesnygga. Dock så tror jag har typ, jag köper tröjan så att jag kan köpa den och ha den på min gubbe i vanliga fall. Den känns jättenice. Visst, jag har ju min gymmetröja men det är kul att byta om lite. Okej, det är så man gör. Hur gör jag om jag vill komma tillbaka? Kan jag teleportera mig? Det här ser ut som en Cardcaptor Sakura grej. Wow! Take the porter back to Divana. Stod det Divana? Nej, Divian. Ja, vi får se vad det hette. Back again. Jag älskar att det är hjärtan. Hjärtdiamanter nu istället för vanliga diamanter. Jag tror att vi drar in till Royal High och ser om det har hänt någonting där. Uppenbarligen verkar jag inte få komma in här. Current, bring current server. Okej. Okay. Jag vet inte riktigt vad det där var, men vi springer in till själva Royal High, I guess. Jag hittar hur man kommer till hjulet! Det måste vi göra, vi måste spinna på hjulet. Vi får se då vad som händer om vi spinner på det. Det var ju en viktig grej. Vi får se om vi hoppas... Jag hoppas att vi får någonting bra, okej? Okay? Helst hade det varit nice att få den här unicornen. Sol shades, alltså menar de solbrillor typ, eller? Den här har jag aldrig fått någon gång. Vi får gå in och kolla. Vi måste ju kolla också lite vad som finns för nyheter och typ klä upp oss med. Show all. Det måste ju vara längst ner.
Oh, jajamän. Vi tar och kör de rosa. Oh, cooling. Vi får se vad vi har för någonting. Vad är det för nya outfits som är med Alla hjärtans dag? Outfits, är det typ de här grejerna? Okej, vi måste göra så här. Vi måste ta bort lite. Det vi har, show wearing. Så, vi tar bort det där. Jag vill gärna ha en... Den där kan vi ta bort. Sådär, nu är vi lite mer klassisk. Vad fanns det egentligen för grejer man kunde ha på sig? Om vi tar dress up, vi tar inte hår, vi har outfit. Typ, det här verkar vara liksom typ Alla hjärtans dagkläderna, antar jag, I guess. De brukar ju alltid ligga uppe. Den där var ju snygg. Oh my god, ja! Den där tar vi. Däremot så vill jag fixa mina skor. Jag gillar skorna, men jag vill inte ha dem i den färgen. Vi ska se. Jag vill ha den, ja men typ i någon så här riktigt superrosa. Kanske typ sådär då. Vi testar. Alltså. Snyggast i skolan. Jag ser ju, det ser ju verkligen dyrt ut det här. Åh! Ett hjärta till! Vi tar New Royal High tycker jag. Teleporting. Så det var så man kom till Royal High, att man teleporterar sig. Så nu får vi se hur det nya Royal High, om det är typ tillspexat eller inte. Ska bli intressant att se. Alltså jag gillar hur typ, alltså jag ser ut som glamour. Inte direkt jättemycket Alla hjärtans dag tema, men ändå lite. Det ser ut som det brukar göra, tycker jag. Tycker ni det? Islottet är borta, lite trist. Och jag fick F. Självklart. Hörrni, jag tänker vi tar och testar att gå shopping. Och här kan vi se typ de här limited edition grejerna som man kan shoppa på Valenheim. Oh my god, den här är ju så söt. Nej, vi ska inte gå på computer class. Jag är upptagen här. Om man tittar. Okej. Check out the new accessories. Åh nej, vad fin! Man kan ju köpa en teddybjörn den här. Oh shit, vad dyr den var. Den här var så fin. Jag är lite sugen på att köpa den. Vi kan kolla vad vingarna. Åh. Vingarna var så coola. Det var vingar. Ja men här kan vi typ. Valentine's Day wings. Det här är väl vanliga standard. Finns det någonting annat förutom om vi tar gå tillbaka. Vi vill inte bara se vingar. Finns det någonting annat som är typ Alla hjärtans dag tema? Back. Okej, så det är vingarna och sen den här. Jag måste köpa den. Ni vet ju vad jag klagade sist om att jag var lite choppa hållig. Och det känner jag verkligen att det är. Jag tror jag måste åka ut för det är lite dåligt ljus här. Dress up, wearing. Jag tyckte den var fin den här färgen som var. Var inte den lite typ röd-rosa ton? Vi testar den där och kanterna vill jag ha vita. Vitt. Anybody? Typ så. Okej. Den. Jag är så... Alltså gud, den här matchen är verkligen hela... Jag dör! Alltså den här outfiten var typ den bästa outfiten jag har haft på länge. Jag älskar det. Jag ska bara fixa örhängena egentligen så att de är rosa. Jättesnygg typ. Vi ska åka in så att man ser lite. Jag tyckte det var jättesnygg typ Alla hjärtans dag outfit. Håller ni inte med? Jag tycker det ser sjukt schysst ut. Jag vet inte vad jag mer ska säga. Hörni, jag önskar er alla en jättetrevlig att Alla hjärtans dag. Som är, vad blir det? Blir det på torsdag? Är Alla hjärtans dag. Jag måste dubbelkolla bara, när är det egentligen? Ni får det så bra, så syns vi. Hej då!